jag är full här. Är jag. Och sen så flyttade jag för 10 år sedan, tror jag det var. Men nu har vi flyttat tillbaka, både jag och min sambo. Vi båda två är ju härifrån från början, är vi. Men sen så fick jag ett jobberbjudande. Och sen så ville vi egentligen hem till familjen igen. Naturen och så. Vi tycker om att vara ute i naturen mycket. Och speciellt ute och fiska. Så att då var det mycket där som lockade också. Alltså Bergslagen är ju guld, kan jag säga. Just det här med att kunna plocka svamp, bär. Ja, det har ju verkligen varit bärår. Så att det är helt fantastiskt. Jag hade en bra uppväxt här. Just eftersom att alla känner varandra så pass väl. Så mina föräldrar hade ju koll på en när man kanske var i tonåren och var ute. Vi har en jättebra skola här också. Och fantastiska lärare. Så de ska verkligen ha eloge för det arbete som de gör också. Jag har ju kommit tillbaka igen och vill göra väldigt mycket grejer för Hällefors. För att jag älskar ju verkligen Hällefors. Så att ja, jag vill fortsätta göra grejer här. Jag och min sambo, vi planerar en framtid här i alla fall, gör vi. Han jobbar ju på skolan och jag driver en matvarubutik. Så att vi kommer inte att flytta härifrån. Vi trivs bra, plus att vi har familjen här. Och det gör så himla mycket för oss. Jag hoppas bara att det är mer folk som kommer hit.